Fit Club 24 heter det nya träningsstället i Gräsdalen i Karlstad. Det bygger på ett nytt koncept med träning och hälsocoacher som hockeyprofilen Andreas Johansson tagit med sig från USA och Kanada. Alla deltagare tränar efter sin förmåga och får den hjälp de behöver av hälsocoachen för sin individuella viktminskning eller hälsoförbättring. Och så börjar vi bara med lite lätta jumping jacks här uppe. Ned. Vi har ju en Fit Club, eller Åsa och Kajan Fit Club. Jag har en Uppsala, vi jobbar som team. Så idag här nu klockan 6 så kommer en massa människor som ska få träna och lära sig om hälsa helt enkelt. Konceptet är ju hälsa. Träningen är ett verktyg i det, men ska man göra en förändring på riktigt så måste man börja med vad och hur man äter. Men vi har jäkligt kul när vi tränar och det kommer bli bra energi. Berätta det här, träning kontra mat då. Ja, nej, men just det så, alltså, vissa kan ju träna 8-10 pass i veckan, men då har man någon typ av elit bakom sig i livet. De flesta människor kommer aldrig klara att träna så mycket, så det är därför man ser folk som köper gymkort efter januari och kör som fasiken och sen tröttnar man i februari och så vidare och så har man lagt massa pengar. Det är inte hållbart, utan men vill man göra en riktig förändring. Ofta handlar det om att få mer energi. Många människor går på sparlåga, vet inte varför. Många människor idag, vi har faktiskt 6 miljoner människor som är överviktiga i Sverige. Då måste man börja med kosten. Så det vi lär ut på våra klubbar, det är en kost som är enkel. Fokusera på proteiner mycket. Vi håller inte på med att räkna kalorier eller väger tallrikar och sånt där. Utan vi gör det enkelt. Du äter fler gånger än vad du brukar göra, 5-6 gånger om dagen. Väljer bort vissa saker. Du kan äta dem ibland. Du kan njuta på lördagen. Jag sa det förut. Vill du ha ett glas vin på lördagen så det är ingen som kommer dö av det. Men 80% av tiden äter du bra. Och så bakar vi in lite träning. Så vi lär då alla våra kunder och klienter. De får skanna sig. De får en hälsoutvärdering. De får lära sig det här som majoriteten av människor inte har en aning om. Men när de tar tag i det så får de en förändring bara på någon vecka eller två. Så att, och då får de mer energi. Jag får massa meddelanden från kunder i hela Sverige som jag coachar online. Liksom, jag mår så bra, jag är så glad. Jag tappar 10 cm bättre energi än på länge. Och det är ju en härlig belöning, det måste jag säga. Men när du började med det här så måste det ju varit någonting i det här som gjorde att du trodde på dig själv. Ja, det var först börja med produkterna. Jag började rätta till min kost. Jag hade fallit in i det här också som coach. När vi sitter i bussen och tar en macka med grabbarna, käkar pasta till lunchen. Du vet, och så gick det något kilo eller två, så var det tre. Och så, ja, men du vet, mådde inte riktigt bra. Så när jag åkte till Kanada, till min gamla agent faktiskt som kör det här i Kanada. Och jag började äta bättre vanlig mat. Jag började ta lite produkter som hjälper mig i vardagen. Och så fick jag en förändring bara på 6-7 dagar. Kände jag, men shit, vilken energi jag har. Liksom. Och du känner inte att du har dålig energi förrän du får bra energi. Ofta är det så, eller om du blir sjuk såklart. Och när jag såg då på de här klubbarna, det finns 23 sådana här klubbar bara i Montreal. Det finns över 4800 i hela världen. När jag såg energin där på coacherna, på klienterna, när de tränade, resultaten, det var kort, lång, överviktig, smal. Alla var liksom, alla kan köra passerna, men alla gav hjärnet och det var fantastisk energi. Och jag älskar energi och jag bara fastnade för det. Det här ska vi ta till Sverige. Så nu är vi här. Och det är ju det här som jag nämnde tidigare, eller maten kontra träningen. Och ikväll ska du ha ett träningspass här. Ikväll ska vi ha ett träningspass, så vi kommer köra ett, det vet de inte om än, men de kommer inte se det här innan träningen. Men det blir ett högintensivt Tabata-pass. Kan vi säga till de som lyssnar också att vara ute och jogga i, eller löpa i 45 minuter. 11 minuters high intensity, hög intensiv träning bränner lika mycket som 45 minuters löpning. Så att här är det 50 minuters hög intensiv träning idag. Man gör det man klarar av. Och sen kommer det också vara lite kostlära i allmänhet. Lite peptalk och lite snack och så. Så att du får lite av varje. Mm.
Och sen står dörren öppen under resans gång för frågor då, det man, för alla är ju, vi är ju olika allihopa. Mm. Nej, men alltså, det är ju därför också, det finns ju coacher här på plats utöver mig. Det är ju att varje klient ska ju här få ha en coach. Så kommer du återkommande hit och tränar, så vill du göra en förändring. Då har du en coach som du alltid återkopplar med, som du kan, ja men du kan, vi ta ett möte på tisdag klockan 12. Ja men kom hit, så gör vi en scanning. Vi scannar om, kollar resultaten och sådär. Så det är hela tiden uppföljning. Det blir intressant att se det här passet. Ja, det blir kul. Tack. Det kommer vara mycket ben idag. Så det är bra att skaka loss. Träna de stora musklerna, så bränner man mer. Så bara kommer ner så här. Ta lite ny luft och så upp igen. Korsa armarna upp. Samla lite luft. Igen. Ja, Jonas Höglund, dags för ett träningspass här. Andreas har inspirerat dig. Ja, det har han väl gjort. Det är ju framförallt för att det är han som kör det som jag är här. Och sen är jag ju intresserad av träning och så här. Men man är lite nervös här. Man har inte riktigt koll på hur det kommer att bli här. Men styrketräning och lite löpning och sånt där, det kan man ju klara av. Men så det ska bli spännande att se vad det är. Som före detta NHL-proffs så börjar det närma sig medelåldern lite. Hur mycket tränar du? Nej, men jag försöker att hålla igång lite grann. Det blir ett par pass i veckan, det blir det. Toronto Maple Leafs på tröjan här, det är stort. De har satsat svenskt här och de kanske kan vara farliga i år för att vinna. Ja, nu är de ju lite, nästan som är lite favorittippade inför säsongen här. De har gjort jättebra under försäsongen, och så med värvningen av Tavares där då, som är en superstjärna redan där borta. Så att nu har de ju på centersidan, ser det ju fantastiskt bra ut med Kadri som tredje center som gjorde 34 mål i fjol. Så att, och han är alltså tredje center i laget, så att det ser bra ut. Men de ska få ihop alla lagdelar och det är mycket tur och det är en lång resa för att gå hela vägen. Hur mycket följer du hockeyn på den här sidan Atlanten och på den där sidan? Jag följer båda sidorna väldigt mycket. Det är mycket tv-tittande och även live också här hemma då, givetvis. Men är man hockeynörd så är man. Du har spelat i Toronto, Montreal, Calgary, i kanadensiska. Vilket lag håller du på? Ja, det är Toronto, det är laget som ligger närmast om hjärtat. Vi spenderade 4 år där och hade fantastiska år som sagt. Men vi träffade och kompisar kvar i Toronto och det är minnen som man bär med sig hela livet. Både jag och min fru hade fantastisk tid där. Vilka vinner då? Ja, men när vi varit inne på det så får vi säga Toronto då. Det är en högoddsare, men jag tror att håller tummarna för att de kan. Det vore fantastiskt för hela den, deras fanbase och hela, ja, för Kanada och för Toronto vore ju helt fantastiskt. Vilka vinner SHL då? Oj, ja det man får ju säga Färjestad där, och det är ju långt kvar. Det har gått 4, men de har spelat 4 matcher. Det har väl sett inte allt för bra ut kanske, men det är ju långt kvar som sagt. Och får de bara ihop alla lagdelarna där också så kan det gå bara bra. Mm, ska du in och köra hårt då? Ja, nu ska jag försöka ta sig igenom passet först och främst, så får vi se sen då. Lycka till. Ja, tack. Det kan bli jobbigt nog, det här. Ja, man kan få. Armhävningar. Hög. Det är bra.